God morgon och hjärtligt välkommen till kökets middag. Idag bjuder jag på en riktigt god och lättlagad vardagsrätt. Jag har bulgur här på spisen som jag kommer vända ner med lite stekt zucchini, grillad paprika och rödlök. Och den grillade paprikan kommer förhöja smakerna på bulgurn. Jag kommer servera det här med en yoghurt-limesås, riktigt fräsch, lite mynta och chili i den. Och så kommer jag även servera det med kryddpanerad koljafilé. Jag börjar på direkten med att panera fisken. När man hör panerad fisk så tänker man väl att den paneras i ströbröd och mjöl, men idag ska jag panera den i kryddor. Jag har spiskummin, cayennepeppar, paprikapulver, oregano, salt och peppar. Och det här sättet att tillaga fisk på har jag smakat första gången när jag var på Kanarieöarna. Alltså det är så gott, det är liksom så enkelt, så mycket smak och så enkel panering. Nu ska jag blanda ihop yoghurt-limesåsen. En fantastiskt god limesås som passar perfekt till fisken. Jag kommer ha både zest och juice från limen. Jag kommer ha chili i det. Och om du vill ha en mild sås så kan du ersätta chilin med röd paprika eller lite tomat som du hackar fint. Och sen så ska jag även ha mynta och vitlök. Ska jag steka löken, zucchinin och den grillade paprikan. Jag ska steka dem lite lätt och sen så ska jag vända i bulgurn. Jag kommer liksom servera bulgurn lite ljummen, lite som en ljummen bulgursallad. Supergott. På att inte steka grönsakerna för hårt. Man vill ju behålla krispet i zucchinin. Ljummen bulgursallad är klar. Nu ska jag steka fisken. Jag kommer steka den i smör och jag vill inte steka den på för hög värme eller för länge. För jag vill inte bränna paneringen och jag vill absolut inte ha en torr fiskfilé. Hur länge man ska steka fiskfilén beror på hur tjock filén är. De här är ganska tunna, så 3-4 minuter på varje sida räcker jättebra. Fantastiskt god och smakrik middag. Ni måste testa det här. Jag lovar er, ni kommer inte bli besvikna. Och receptet det hittar ni hos köket.se. Hej då!